Viktor Persson ska över skogen. Säger han. Ja, det var ett slice över Lillskogen här. Kevin Fritz, premiär. Rorati. Bra Kevin! Och Axel också premiär från Rorati. Nu ska det spelas tävling också. Oj. Ja, Leve. Teder Wickman på elvan. Någon startar. Cornelia Wiberg. Nej, det gick i. Bra. Helena Kristensen. Inspel. Nu ska jag få in på flaggan. Slå på tallen. Närmast flaggtävling. Alexandra börjar. Kolla! Snyggt! Jag är på tårtan i alla fall. Nu är det Helena. Kolla. Rulla upp. Ja, du leder Helena. Du har fått chip upp på närmast flagg. Och så kommer fröken. Snyggt. Ja, Helena vann. Grattis, du fick en boll. Alexandra Wiberg för birdie. Var det birdie? Var det? Nej. Jaha. Ella Bromé för Eagle. Klåse. Så klåse. Snyggt. Helena Kristensen för Albatross. Snyggt. Vart det? Snyggt. Snyggt! Hur har det gått, Kevin?
Bra. Hur bra då? Nej, nej, men det är det. Axel, hur bra har det gått för dig då? Jättebra. Skönt att höra. Hur många poäng har du fått? 21. 21 poäng? På första 9? Mm. Låter ju fantastiskt bra. Grymt. 21 points. Och Kevin? 6. Bra början, eller hur? Mm. Kung. Adam? Hur har det gått? Sisådär, några luftsvingar. Några luftsvingar? Och André då? Har han gått och ämt sig? Jaha. Hur har det gått för André då? Lägg ut det på Va? Bra. Han fick 17 poäng i alla fall. 17? Hej André! Nu ska du rapportera hur det gick toalettbesök gick. Nej. Jag menar hur det gick på att spela 9 år. Ja, det gick bra. Gjorde det? Hur bra då? Jag vet inte. Du vet inte hur bra det gick? Men du verkar nöjd? Det gick bra. Ja, jag är nöjd. Kung. Ska ni dra iväg nu eller? Ja. Kung. Jag gissar det. Lycka till då. Ja, tack. Hej. Hej då. Hej då, sa jag. Hej då. Som du liksom vill. André Åström. Snyggt. Mitt i fairway. Snyggt André. Snyggt. Lite short bara. Snyggt. Hur känns det här slaget? Ja. Va? Hur känns det? Ja, bra. Hur går det idag då? Ja, det går bra. Kul. Ja. Härligt. Oh. Paul Putton.